Tjena allihopa, Alex Michel här och lillebrorsan Felix här. Vi är just nu iväg med Libanons landslag på ett litet kort läger inför Asian Cup som startar i början av januari. Vi vill bara börja med att tacka er allihopa för ert stöd förra säsongen. Och ni var en stor bidragande faktor till att vi nådde Allsvenskan. Yes, och sen vill jag passa på att meddela också att jag har förlängt med 3-9 år. Vilket känns oerhört skönt. Jag har sett hur det har utvecklats de senaste 2 åren och jag tror bara att det kommer bli mycket bättre till nästa år. Så nästa år behöver vi all stöd vi kan för att hålla oss kvar i Allsvenskan. Så jag hoppas att vi ser alla där. Vi hörs på Tunavallen. God jul och gott nytt år. Jag önskar bröderna Michel.